Tua. Och sen går det. Hej gumman. Hej gumman. Hej. Hej. Vänta, vänta, hej. Så ja. Hej. Nu backar vi lite. Hej. Hej Tua. Hej Tua. Det regnar. Hej då. Och det är den 27 februari idag. Och vi är ute och går med Tua. Och här är det så vackert. Ja. Har vi väntat på dig? Har vi väntat på dig? Hej Tua. Hej gumman. Hej! Ja, hej gumman! Okej, det räcker nu. Det räcker.